Greta och alla hennes vänner leker hemma hos Karin Kanin. Vi kan väl leka kurragömma? Nej, vi andra gömmer oss så får Greta börja leta. Okej, ett, två... Alla måste ha hittat ett gömställe innan Greta har räknat till 10. Fyra. Hasse och Katja försöker gömma sig bakom ett litet träd. Sonja, Pelle och Karin har gömt sig bakom ett staket. Lena och Emily gömmer sig bakom en buske. 9, 10, är ni klara? För nu kommer jag. Jag vet vad ni är. Greta kan inte hitta någon av dem. Åh, det här är ju helt omöjligt. Rune Räv vill också vara med och leka. Hejsan Rune. Hejsan Greta, och vad gör du då? Vi leker kurragömma. Men jag kan inte hitta en enda. Ska jag hitta dem åt dig? Gör ett försök, men det är omöjligt. Titta nu. Ser er. Åh, hejsan Rune. Aha, där är ni. Oj, bu. Nu har Rune Räv hittat dem allihop. Hur gjorde du det där? Jag är bra på att sniffa. Vad har din nos med det här att göra? Jo, för jag hittar er genom att jag känner era dofter. Nej, men jag luktar inte. Jag badade faktiskt igår kväll. Jag vet, och du doftar gott. Åh! Jag kan till och med hitta dig med förbundna ögon. Kom igen då! Blunda och försök att hitta Lena då. Superlätt! Göm dig, Lena! Ett, två, tre, fyra. Lena letar efter ett bra gömställe. Sex, sju, åtta, nio, tio! Är du klar, Lena? Nu kommer jag! Rune letar efter Lena samtidigt som han blundar. Han sniffar precis där Lena Lam har gått. Runt trädet, bakom den lilla busken och tillbaks upp för kullen. Ser dig! Och helt tack vare min nos. Du har en supernos! Ja, visst har jag. Men har allting sin egen doft? Absolut. Inget doftar precis som något annat. Och vad doftar jag för något? Du doftar blommor och sprillans nya stövlar. Och vad doftar jag för något? Du doftar som vått gräs och kakor. Och vad doftar jag för något då? Mogen banan och sylt. Och vad doftar jag för något? Mjölk och fiskpinnar. Och vad doftar jag för något? Pelle, du doftar mest tandkräm. Oh. Vilken är din favoritdoft? Ägg. Vad är det äckligaste du har luktat på då? Mögelost. Åh, fy! Snart så är det middagsdags. Hur vet du det? Jo, det doftar morotssoppa. Jag känner doften av morotssoppa också. Samma här! Middagen är klar nu. Kom in och ät morotssoppa. Alla barnen njuter av mamma Kanins morotssoppa. Den här soppan är jättegod! Vem kan det vara? Pappa Räv har kommit för att hämta Rune. Mm, åh, här doftar det min sann middag. Åh, pappa Räv, men hej. Ja, hej mamma Kanin. Och hej pappa, jag har precis ätit middag nere i kaninhålet. Duktig pojk. Och gissa vad det är till efterrätt då? Doftar gott. Gissar på jordgubbsgelé. Ja, precis. Pappa Räv älskar allt som doftar. Ja, alla älskar sånt som doftar. Tomten kom! Det är tidigt, tidigt på julaftonsmorgon. Och Greta och hennes familj har sovit över hos mormor och morfar Gris. Georg, vakna! Morgonklappen! Såpubror! Serier! Och en julfrukt! Det är för tidigt, Greta. Gå in och önska god jul till mormor och morfar.
Ingen panik! Alleman på däck! Det är julafton! Men klockan är ju 3 på natten. Men tomten har varit här! Får vi kolla om han fortfarande är kvar? Nej, tomten finns inte kvar här. Titta, moroten, drickan och köttfärspajen är borta. Kvar finns bara smulor. Ja, tomten uppskattar en god köttfärspaj. Det ligger stora julklappar här under granen. Mest av allt önskade jag mig en docka. Får vi öppna dem nu? Vi öppnar de största klapparna efter vi ätit jullunch. Åh, toppen! Nu ska Greta och hennes familj äta jullunch. Dra i smällkaramellerna! Det fanns en rosa hatt inuti! Och partytrumpeter! Och gåtor! Vad kränger uppe på himlen? Har ingen aning. En helikopter. Den här plumpajen är ju supergod. Greta och Georg hjälpte mig att laga den. Ja, det var vi som rörde. Och önskade du dig något, Greta? Ja, jag önskade mig en... Säg inget. Nu öppnar vi klapparna. Jippi! Den här är till Georg. Georg har fått en bilvana. Det här verkar lite komplicerat. Nu ska vi se. Den ska vara här och den ska vara där och de ska stå här. Vi testar. Klara, färdiga, go! Pappa och morfar Gris älskar att leka med bilvanor. Var inte det där Georgs julklapp? Georg verkar helt nöjd med att leka med lådan. Här får du din julklapp, pappa Gris. Ja, ah, strumpor. Och jag fick strumpor. Strumpor. Sockor. Strumpor. Okej, den sista julklappen måste vara till... Nej, och jag önskar mig en docka som kan gå och prata och blunda med ögonen när hon ska lägga sig och sova. Åh, fågelfrö. Fågelfrö. Den där klappen är till papegojan Polly. Det var ju den sista som fanns. Jultomten måste ha glömt bort mig. Hallå? Kan jag få prata med Greta Gris? Greta, det är Lena Lam. Hejsan Lena. Har du fått din docka? Nej. Jag fick min. Den gråter och skrattar och kan blunda med ögonen och allt möjligt. Jultomten har nog gett dig min docka. Nej, det står här på lappen till Lena Lam. Ja, i så fall har tomten glömt bort mig. Ho, ho, ho! Jultomten är på väg hem till sitt. Ja, då var den sista av det här årets julklappar utdelad. Ho, vad är det här som ligger längst ner i säcken? Tomten kan inte ha glömt bort dig. Jag har väl varit en snäll kulting, eller hur? Ho, ho, ho! Tomten! Goddag. Tomten kom ner genom skorsten. Det är klart han gjorde, mormor. Här är din julklapp, Greta. Förlåt att det tog lite tid. Min docka! Jättetack, tomten. Vill du ha lite julpaj, tomten? Georg och jag fick röra. Då fick vi önska oss något. Mm, smaskigt. Och jag önskade att tomten skulle hälsa på oss nu på julafton. Och det gjorde du! Ho, ho, ho! Vissla! Det är en underbar sommardag och pappa Gris läser morgontidningen ute. Pappa, vad håller du på med? Jag läser morgontidningen. Du gör ett konstigt ljud! Jag visslar! Oh! Att vissla är kul. Du borde prova. Jag vet inte hur man gör. Det är enkelt. Puta bara med läpparna och blås. Försök att göra en mindre O-form. Så här. Sen kan du vissla en sång. Jag har ju helt fel sorts mun. Din mun är perfekt. Du måste bara öva. Nej, det är omöjligt. Det tar tid att lära sig såna här viktiga saker. Som att lära sig cykla eller spela på ett piano.
Det tog flera år innan jag lärde mig att vifta på öronen. Wow! Mamma Gris står i köket och bakar kakor. Vad gör du för något, Greta? Jag lär mig att vissla. Åh, jag förstår. Mamma, kan du vissla? Jag vet inte, jag har aldrig försökt. Ja, man måste öva länge. Det gick! Mamma Gris kan vissla. Du kan vissla för att du är gammal, mamma. Tack för det. Georg är i sovrummet. Han leker med sin rymdraket. Georg, jag lär mig hur man visslar. Man gör en O-form med sin mun och blåser. Bekymra dig inte, Georg. Det är nästan helt omöjligt. Som att vifta med öronen. Georg kan vifta med öronen. Att vissla är svårare. Georg kan vissla. Åh. Men vad är det, Greta? Jag kan inte vissla, men det kan alla andra. Strunt i det. Nu bakar vi kakor. Vill du slicka av skeden? Jag tror inte det, mamma. Får jag ringa Lena Lamm istället? Det är klart du får. God dag, mamma Gris. God dag, fru Får. Får Greta prata lite grann med Lena? Åh, hej, Lena. Hejsan, Greta. Och vad gör du för något? Jag lär mig att vissla, men jag klarar visst inte av det. Det låter svårt. Det är omöjligt. Kan du vissla, Lena? Nej. Vad bra. Alltså, vad tråkigt om inte du kan vissla. Men bra, för jag kan inte vissla. Vad är det för något? Att vissla? Man putar med läpparna och blåser. Så här. Hallå? Greta? Kakorna är klara nu. Åh, ljuvligt kakor. De är varma. Ni måste blåsa på dem först. Vill inte du ha en kaka, Greta? Nej, tack, mamma. Jag tror faktiskt att jag ska gå ut och vara för mig själv en liten stund. Kan du vissla nu? Det är meningslöst, pappa. Jag kommer aldrig kunna vissla någonsin. Men har du övat då? Ja, massor. Men det vill inte funka. Du behöver ta en liten paus, Greta. Här, ta en kaka. De är varma. Glöm inte att blåsa. Åh, vad var det? Jag tyckte det lät som om du visslade till. Vilken vacker sång. Greta har lärt sig hur man visslar. Jag kan vissla. Våren. Våren har kommit. Och morfar Gris har ordnat en chokladäggjakt. Är allihop redo? Nej, morfar. Rune Räv har inte kommit. Hejsan allihop. Hejsan Rune. God dag, pappa Räv. Kan du stanna? Önskar jag kunde det. Jag älskade äggjakt när jag var en liten grabb. Vi ses sen, Rune. Nå, är alla redo inför äggjakten? Ja, Gris! Det finns massor med chokladägg som ligger gömda i min trädgård. Försök ni att hitta dem? Superlätt! Men var noga med att ni inte trampar på mina små plantor. Det är så spännande så här på våren att få se när de här bebisplantorna börjar gro. Vi lovar att vara försiktiga, morfar. Vad bra. Jag är iväg med er nu. Och så har morfar Gris chokladäggjakt börjat. Tror du att du hinner med en kopp te, morfar Gris? Ja. Det kommer att ta dem evigheter att hitta mina ägg. Jag har gömt dem på riktigt svåra ställen. Här är ett ägg. Greta har hittat ett chokladägg i en blomkruka. Karin Kanin har hittat ett chokladägg som gömde sig bakom en yvig buske. Hurra! Ett ägg till mig!
Emily Elefant har hittat ett chokladägg på en gren uppe i ett träd. Nu tror jag känner doften av choklad. Rune Räv har ett väldigt välutvecklat doftsinne. Japp! Rune Räv har hittat ett chokladägg liggandes mitt i ett fågelbad. Morfar, morfar! Nu har vi hittat chokladäggen! Det här var jättekul! Men det var lite för enkelt. Ja, det var inte lätt för de små barnen. Georg, Kenneth och Edvard har inte hittat ett enda ägg. Jag undrar var de andra äggen finns. Godisägg! Ah, Edvard. Jag tror att du har någonting där strax bakom örat. Nu har alla hittat varsitt chokladägg. Och vad ska vi göra nu, morfar Gris? Ni äter dem såklart. Hej på er barn. Mormor, mormor, vi har hittat varenda chokladägg. Men vad är de? Jag kan inte se några ägg. Vi har dem i våra magar. Ja, och en hel del runt era munnar. Gömde morfar chokladäggen bra? Nej, vi stora hittade äggen jättelätt. Men småknattarna behövde få lite hjälp. Georg, Kenneth och Edvard tycker nog inte om att vara små knattar. Oroa er inte. Snart kommer det att finnas ännu mindre knattar i trädgården. Ja, de små plantorna, det är bara så spännande. Morfar har redan berättat om bebisplantorna, mormor. Det är inte särskilt spännande. Jag pratar inte om bebisplantor, Greta. Vad är det du pratar om då? Kom, vi går och hälsa på Jasmina, Vanessa, Sara och Balsar. Det är hönor. Ja, och de har ägg också. Kan vi äta dem? Nej, Rune. De här äggen ska snart kläckas. Nu är det tydligen dags. Nu kläcks de små kycklingarna. Kycklingar! Och nu när kycklingarna har kläckts, då har verkligen våren kommit. Kan vi inte leka att vi är kycklingar? Jag är en liten kyckling, pip, pip, pip. Jag äter med min näbb, det är min första princip. Mitt huvud är gult och grant, jag sover gott på hö. Och jag hoppar upp och ner på vårt nyslagna strö. Lille Kulting! Idag ska Gretas och Georgs kusiner komma på besök. Tills min kusin Lotta kommer. Alldeles strax. Men du minns väl att lille Kulting också följer med? Bebisar gråter hela tiden. De låter förskräckligt. Inte trodde jag att lilla Kulting kommer att väsna så mycket. Vad är det för ljud? Är det bilalarm? Kan det vara ett brandalarm? Nej, det är visst lille Kultingen. Hejsan Greta! Hejsan Georg! Hejsan kusin Lotta! Hej på er allesammans! Hejsan farbror Gris! God dag! Ja, hej faste gris! Ja, du minns väl lille Kulting här, eller hur Greta? Jo! Hade ni tänkt stanna här några dagar? Nej, allt det här är till lille Kulting för en enda dag! Vi kan inte åka någonstans utan alla de här bebisprylarna! Oj! Hej på dig, lille Kulting! Han kan inte prata, Greta. Om man inte kan prata, hur kan ni då veta vad han vill? Gissar. Jag gissar att han är hungrig. Greta, skulle du ha lust att hjälpa till med att mata Kulting? Ja, gärna! Det är dags att äta lunch för lille Kulting. Kusin Greta ska få ge dig mat idag, min lille älskling. Varsågod, lillen! Oj, här får du. Han tar ju bort huvudet hela tiden. Det var visst inte så lätt att mata den här lille kultingen. Titta nu. Och nu kommer flygplanet. Kulting äter gärna maten om man bara låtsas att skeden är ett flygplan. Försök igen, Greta.
Och här så kommer flygplanet. Mm. Öppna munnen och in genom portarna. Hurra! Det där var ett flygplan. Kan du säga ett flygplan? Men Greta, han kan inte prata. Han har inte ens sagt sitt första ord än. Greta, kan du komma ihåg vilket som var ditt första ord? Nej. Det var mamma. Jag vill minnas att Gretas första ord var pappa. Nej, mamma. Och vilket var Gears första ord? Dinosaurier. Gears första ord var dinosaurier. Då ser det ut som om lillkultingen tyckte om sin mat. Ja, dags för ett bad tror jag. Lillkultingen sitter i badet. Det här är farbror dinosaurie. Kan du säga dinosaurie? Gaga. Han kan inte prata, Greta. Men ändå kommer han att prata. Och då vet ni vad han vill. Och vad har du lust att göra nu då, lillkulting? Ja, jag tror faktiskt att han vill ut och gå. Han kan inte gå än, men han kan ju sitta i sin barnvagn. Det där var en intelligent konstruktion. Ja, fem växlar, stänkskärmar och ABS som standard. Bla, bla, bla. Det är så som pappor pratar. Kulting verkar tycka om när du pratar, Greta. Det är för att jag är väldigt spännande. Det är där uppe i himlen. Kan du säga himmel? Från himlen faller allt vårt regn. Kan du säga regn? Regnet är bra för ankor och växter. Och när man ska hoppa i lerpölar. Greta har hittat en jättestor lerpöl. Titta Kulting! Jag hoppar upp och ner i en lerpöl. Och ner i pärlar. Pärlar. Oh! Lille Kulting har sagt sitt första ord. Pärlar. Pärlar. Och det var jag som lärde honom ordet. Pärlar. Doktor Hamsters sköldpadda. Idag går barnen i skolan. Du barn, Doktor Hamster har kommit hit för att prata med oss idag. Hej allihopa. Hejsan, doktor Hamster! Doktor Hamster är veterinär! Någon som vet vad en sån gör? Ni ska se till så att sjuka djur mår bättre! Just det! Och jag har tagit med mig några djur ifrån mottagningen! Ooh! Det här är Urban, undulaten! Hejsan, Urban! Får jag klappa Urban? Ja, men mjukt och fint då! Han känns ju jättemjuk! Ja, det är hans fjädrar! Och de gör så att han kan flyga. Det är genom flygning som man får sin dagliga träning. Kan ni berätta vad mer Urban behöver för att få vara frisk och må bra? Han behöver äta. Bra. Han behöver dricka. Just precis. Och så måste han alltid andas. Jättebra. Han behöver sova. Alldeles rätt. Förlåt, fröken Gazell. Jag har försovit mig. Åh, Pelle, du älskar verkligen att sova. Ja, fröken Gazell. Här har jag ett djur som också älskar att sova. Det är en sköldpadda. Det här är sköldpaddan Shanti. Hejsan, Shanti. Shanti har sovit hela den här långa vintern. Ooh. Varför har han den där sköldgrejen på ryggen? Den skölden är hans hus. Det är där han gömmer sig om han blir rädd. Skulle du vilja känna på honom? Ja, gärna! Var inte rädd, Shanti. Hur gammal är han? Shanti har fyllt 33. Han är lika gammal som mamma. Men sköldpaddor kan leva upp till 100 år. Då blir han lika gammal som min morfar. Varför är han så långsam? Han måste ju bära på sitt hus, bara på ryggen. Doktor Hamster, jag tror Shanti försöker fly nu. Han lär inte komma långt. För han går ju så långsamt. Jag har någon mer här som jag vill visa er. Dinosaurie. Åh, Georg, du ska alltid säga dinosaurie. Åh, det är en dinosaurie.
dinosaurie. Nej, det är ingen dinosaurie. Det här är Ulla, en ödla. Hejsan, Ulla! Hon är fjällig, som en drake. Men kan hon spruta eld då? Nej, men hon har en väldigt lång tunga. Wow! Sover hon också hela vintern, som Shanti? Nej. Vad är Shanti? Shanti! Men oj, sköldpaddan Shanti har visst rymt från klassrummet. Ingen fara, Dr. Hamster. Vi ska nog hitta Shanti. Gick han in i musikrummet? Nej, Shanti är inte i musikrummet. Smet han in i lekstugan? Nej, Shanti är inte i lekstugan. Gömmer han sig här bland kläderna? Nej, Shanti gömmer sig inte där bland kläderna. Jag känner doften av Shanti. Hitåt! Rune Räv har ett väldigt välutvecklat luktsinne. Där är Shanti! Shanti sitter uppe i ett träd. Jag måste ringa efter hjälp! Det här är fru Kanins brandstation. Det brinner! Det brinner! Brandstationen! Och vad brinner det? Min Shanti sitter fast i ett träd! Va? Nu igen! Nödutryckning! Nödutryckning! En sköldpadda i träd! Jag förstår inte varför du tycker så mycket om att klättra i träd. Du är ju en sköldpadda! Undan nu! Shanti! Kom nu, Shanti! Hurra! Stort tack, fru Kanin. Jag sköter bara mitt jobb. Och mitt jobb är att ta hand om alla djur. Var är Urban och Ulla? Jag vet inte. Jo då, här är de. Och helt välbehållna. Onkel Kanins båtvarv. Greta, Georg och mormor Gris ska ut på en utflykt i mormor Gris båt idag. Skepp och hoj, Greta och Georg. Ja, vi kan ge oss av nu. Jag ska komma lite närmare kajkanten. Akta så du inte backar på den där stora stocken, morfar. Det är en förtöjningspåle. Du behöver inte vara orolig. Morfar, nu blev det ett stort hål i din båt. Det är bara en skråma. Morfars båt börjar ju sjunka. Fort, morfar Gris, hoppa i. En kapten får aldrig överge sitt sjunkande skepp. Morfar Gris båt har sjunkit ända ner till flodbotten. Här är farfar hund. Skepp ohoj, morfar Gris. Härlig dag för en båttur. Skepp ohoj. Ja, jag ska ta båten till båtvarvet idag. Här krävs lite reparationer. Skulle du kunna tänka dig att ta min båt bort till båtvarvet också? Självklart. Men var är din båt? Jag står på den. Har den sjunkit? Ja, en smula kanske. Det är helt makalöst att inte din båt sjunkit för länge sedan. Ja, min är en bättre båt än din gamla rostiga skorv. Farfar hund och morfar Gris är de allra bästa vänner. Ta emot, kapten! Aj, aj, kapten! Och så lyfter farfar hunds bilkran upp morfar Gris båt ur vattnet. Wow! Nästa anhalt, båtvarvet! Vad är ett båtvarv? Ett båtvarv, Greta, är där trasiga båtar blir lagade. Det här är onkel Kanins båtvarv. Skepp ohoj, sjömusar! Skepp ohoj, onkel Kanin! Vem har gjort så där med din båt, morfar Gris? Det var någon som backade in i en förtöjningspåle. Det sa pang och så blev det ett jättehål där. Men man ska väl aldrig låta andra få köra ens båt, morfar Gris? Kan du laga den? Självklart! Jag ska bara mäta upp hålet i skrovet. Onkel Kanin mäter hålet i skrovet på morfar Gris båt. Nu ska jag bara hitta något att lappa skrovet med. Det måste vara bra att veta hur man lagar en båt. Det tar år att lära sig hur man lagar en båt. Och hur länge har du lagat båtar då? Länge. Onkel Kanin samlar på metallskrot som han lagar sina båtar med. Ja, det här är en guldgruva. Det är bara en hög med skrot ju.
Men man kan göra saker med högar av plåtskrot. Som vad? Tja, ubåtar. Wow! Onkel Kanin har byggt en egen ubåt av gammalt plåtskrot. Men fungerar den där? Titta nu! Det fylls upp med vatten så den är hemskt bra på att sjunka ner. Men mindre bra på att gå upp till ytan. Titta här! Det är en sån jag har letat efter. Det där är ju en tvättmaskin. Det är material till morfar Gris båt. Det är vad det är. Tänker du laga min fina båt med en bit från en tvättmaskin? Ja! Nu är det så gott som ny. Ja! Nu ska den testas. Nu sjösätter vi den. Aj, aj! Otroligt! Den flyter! Du låter förvånad. Ja, de brukar alltid sjunka på första försöket. Så nu kan vi äntligen få ge oss av ut på floden. Vilket strålande förslag. Ja, det här är livet. Ute på en båt med bara havet och blå himmel. Jag kan en sång om just havet, ja, och himlen. Ni kanske vill höra den? Tack, men nej. Jo, gärna. Jag vaknade i morse och havet fanns där och himlen var blå. Morfar Gris dator. Greta och Georg hälsar på hemma hos mormor och morfar Gris. Morfar Gris! Åh, oh, vad är det? Är det ett gökur? Ja, den låter koko, koko! Men den är trasig! Kan du snälla laga den, morfar Gris? Mm. Vi går bort med den till mitt skjul. Det här är morfar Gris skjul. Här lagar morfar saker. Jag ska ta en titt inuti. Morfar! Nu har du verkligen gjort sönder den. Åh! Oh, undrar om jag har någon bok här om klockor. Ah! Här har vi en. Hur klockor fungerar. Nu har morfar Gris lagat gökuret. Nu har mamma Gris kommit för att hämta Greta och Georg. Mamma, tänk morfar kunde laga vårt gökur. Åh, vad bra. Vad är det? Det här är min gamla dator. Men den kan jag inte laga. Den är inte trasig, jag har en ny dator nu. Jag tänkte du kunde ta min gamla. Jag vet inte om jag verkligen behöver någon. Åh, är det en dator? Hur funkar en sån? Man kan skriva bokstäver med den. Titta, mormor! A, B, C, D. Och siffror. 1, 2, 3. Jag är rädd vi har sönder den. Om vi trycker på fel knappar. Oroa dig inte, den går inte sönder. Matar den bara inte med mjölk, eller kakor, eller gelé. Det bästa med datorn är glada fröken Höna. Trycker man på den här knappen lägger hon ett ägg. Det här är jag jättebra på, men Georg, han är bäst. Det där var ju kul. Vi kanske skulle ta och behålla datorn, mormor Gris. Hej då! Hej då! Ska vi utföra lite jobb på datorn, mormor Gris? Ja, vi skriver lite siffror och bokstäver. Greta och hennes familj äter lunch. Jag har gett bort min gamla dator till mamma och pappa. Vad bra! Undrar bara om de kan hantera den. God dag, det är Greta Gris som pratar. Greta, jag måste nog ställa en fråga om den där datorn. Det är morfar. Han har visst gjort sönder datorn. Vad är det för problem med datorn, morfar Gris? Den är full med ägg. Ägg? Ja, så glada fröken Höna vägrar att lägga fler ägg. Jag har gått sönder. Ta och stäng av datorn. Och nu kan du sätta på den igen. Fungerar det nu? Nu är jag jättetrasig. Det där låter inte så bra. Den kanske inte går att laga.
Vi kommer strax och hämtar den. Mormor, vi kommer för att hämta hem datorn igen. Oj, morfar Gris har burit ut den till sitt skjul. Bra, nu ska det funka. Jag är lagad. Hurra! Min morfar är superbäst på att laga saker. Var det hemskt svårt att laga den? Nej, inte alls. Jag råkade hitta den här boken, Hur datorer fungerar. Så då vill du inte att vi tar med oss datorn hem igen? Nej, den behöver jag till mina viktiga jobb. Till bokstavs- och sifferjobb? Nej, för att slå mormor Gris glada fröken höna poäng. Jag la 4020 ägg. Wow! Japp, så jag kommer att ha fullt upp nu att slå rekordet. Sol, hav och snö. Nu är det läggdags för Greta och Georg. Imorgon, då ska vi åka på en busstur ut till havsbandet. Då kan vi bygga sandslott där. Ja, jag vill gärna bada. Jag med. Och det ska bli fint väder, sa de på väderlekstjänsten. God natt, Greta. God natt, Georg. Oj, det börjar visst snöa. Det är morgon. Jippi! Solen skiner! Snö! Det har fallit ett tjockt täcke med snö under natten. Snö, mamma! Snö, pappa! Snö, snö, snö! Va? Men vi ska väl fortfarande resa ut i havet, eller hur? Ja, vi får väl se hur mycket snö som har fallit. Det är den vandrande snömannen. Ja, jag fryser. Det är den vandrande pratande snömannen. Det var bara pappa. Stackars pappa, jag tror vi får värma dig lite. Mamma Gris, Greta Gris och Georg värmer stackars pappa Gris genom att rugga handdukar mot honom. Nu känns det bättre. Och nu kan vi resa till stranden. Men har du glömt bort snön? Jag tror knappast bussen kommer att gå idag. Åh. Fru Kanins buss kommer körandes upp till familjens hus. Du milde tid. Hur tog du dig fram i all den här snön? Med min stora snöplog. Snöplogen pressar undan snön från vägen. Hejsan allihop. Hejsan Greta. Alla Gretas vänner ska också åka ut till havet. Nästa stopp. Havet. Ja! Herr Tjur och hans vänner saltar vägen. Saltet smälter snön. God dag, herr Tjur. God dagens, fru Kanin. Det har tagit oss hela natten. Men nu är vägen ren. Hela vägen ut till havet. Jättebra. Vi är på väg ut mot havet. Du kanske vill följa med? Nej, tack, fru Kanin. Vi har fler vägar vi ska salta. Ja, hej då, herr Tjur. Hej då, och ha en underbar dag på stranden. Vi ska alla resa ut till havet för en dag. Sandslott och bada på en mislång strand. Vi ska alla resa ut till havet för en dag. Hav och sand och kanske glass ibland. Då var vi framme vid havet. Men stranden är helt täckt med snö. Vattnet måste vara kallt. Jag som såg fram emot att få ta ett bad. Men det kan du. Havet har ju faktiskt inte frusit. Kom ni flickor. Ja, vad väntar ni på? Jag kan inte bada för jag har nästan vrickat foten. Och jag tror att jag har fått hosta. Hoppa i nu, mamma Gris. Det är härligt. Är du säker på att det är härligt? Såklart. Vattnet är helt underbart idag. Okej då. Mamma Gris har bestämt sig för att hoppa i. Är det kallt, mamma? Ja, lite kallt är det allt. Precis när man hoppar i så känns det alltid kallt. Om du bara rör på dig så blir det snart varmt. Okej, då rör jag på mig. Nu lämnar mamma Gris vattnet i full fart. Nu ska vi få dig torr. Greta, Georg och pappa Gris ser till att mamma Gris blir varm genom att rugga henne med handdukar. Åh, nu känns det bättre. Tänker du ta ett bad, pappa Gris? Jag tror inte det idag. Och vilka vill ha glass? Alla vill väl ha glass när man är på stranden. Och jag som ville få bygga sandslott, pappa.
Men stranden är ju helt täckt med snö. Vi kan ju bygga snöslott istället. Oh! Först fyller vi hinkarna med snö. Sen vänder man hinkarna upp och ner. Ger dem en liten knack. Och simsalabim. Ett fint snöslott. Fina snöslott! Jag älskar att vara vid havet. Och jag älskar snön. Och jag älskar havet. Och all fin snö. Sjukhuset! Nu har barnen långrast. Greta och hennes vänner springer omkring och har hemskt kul. Au! Det där gjorde ont! Oj, gick det bra, Greta? Jag gjorde illa mitt knä! Fröken Gasell, Greta har gjort illa sitt knä. Du har bara skrapat upp ditt knä, gumman. Först ska fröken Gasell göra rent Gretas sår. Sen sätter hon på ett plåster. Tycker du det känns bättre? Ja, tack ska du ha. Hörni barn, ni kanske har märkt att Pelle Pony inte är här idag. Är han sen nu igen? Nej, Lena. Pelle ligger på sjukhus. Ooh. Och idag så ska vi besöka honom. Och det här är sjukhuset. Greta och hennes vänner har kommit för att besöka Pelle Pony. Kom nu ihåg, barn. Håll er nära mig. Jag vill inte att någon försvinner. Ursäkta mig, herr Kjur. Var någonstans ligger barnavdelningen? Ner för trappan, dubbeldörr, höger, vänster, höger. Ta korridoren, upp för trappan och tredje till vänster. Eller så tar ni bara hissen. Barnavdelning! Pelle sover säkert nu. De som är sjuka brukar ofta sova. Hej allesammans. Hejsan Pelle. Men varför sover du inte? Du ser inte sjuk ut. Jag bröt ett ben, så de la det här gipsförbandet runt benet. Wow. Gipsförbandet gör att Pelles ben läker bättre. Jag skrapade upp mitt ben och jag fick också ett förband på. Wow. Har ni lust att rita här på mitt gipsförband? Ja, gärna! Alla barnen gör teckningar på Pelles gipsförband. Jag ska rita en fotboll! Och jag ska rita blommor! Det här är lite riktigt potatis! En papegoja! Och jag ska rita en stor lerpärl! Wow! Tack allihopa! Du kan få rita på mitt plåster också! Okej, okay, jag ska rita en liten blomma! Åh, tack, Pelle! Pelle, hur är det att få ligga på ett sjukhus? Det är kanon! Och hur är sjuksysterna? Jag får klistermärken! Wow! Och de kommer så fort jag trycker på den här knappen! Vem är det, kan man undra? Kan det vara Pelle? Vad vill du nu, Pelle? Vi har hemskt mycket att göra. Det har börjat klia rätt rejält. Även om benet har börjat att klia så kan vi ju inte ta bort gipsförbandet innan ditt ben har läkt ihop. Men det är inte mitt ben som kliar. Det är mitt öra. Känns det bättre? Ja, syster. Lunchdags! Vad vill du ha att äta idag, Pelle? Kan jag få spaghetti och svampstuvning, tack? Får du äta middag i sängen? Ja. Det där ser gott ut. Doktor Brunbjörn har kommit för att se hur Pelle mår idag. Hur mår du idag, Pelle? Jo, det kliar lite grann på mitt öra. Exakt där. Jag tror att det där gjorde susen. Jaha, då var besöktiden slut. Hej då, Pelle! Hej då, allesammans! Se till att bli frisk nu, Pelle. Japp, fröken Gasell. Det är en ny dag i skolan. Greta och hennes vänner leker på skolan. Fröken Gasell, mitt plåster är bara trilla av. Kan jag få ett nytt plåster? Du behöver inget nytt plåster, Greta. Ditt knä, det har ju läkt nu. Faktiskt. Ja. Hej allesammans. Pelle Pony är tillbaka. Åh, men hej Pelle. Vad har du ditt gipsförband? De tog bort det, för mitt ben har läkt nu. Är ditt ben starkt nu? Ja, det är starkare än vad det var förut. Jag har ett superben. Kan du springa på det? Kolla här! Nej! Pelle älskar att springa omkring och ha roligt.
Ja, alla älskar att springa omkring och ha roligt. Fru Kanins lediga dag. Greta, Georg och Lena Lam har sovit över en natt hemma hos Karin Kanin. Det är så roligt att få äta morötter till frukost, mamma Kanin. Ja, vi äter alltid morötter till frukost. Jag hade kunnat äta morötter hela dagen, men nu måste jag iväg till jobbet. Ha en fin dag. Hej då! Mamma Kanin, varför arbetar inte du? Men det gör jag, Lena. Vem tror du tar hand om de här två knoddarna? Det gör du, mamma. Och ni kan hjälpa mig med att plocka upp alla era leksaker innan någon här trillar på dem. Det måste vara min syster. Men hej! Hejsan, moster Kanin! Moster! Jag kan inte stanna länge. Jag har massor av saker att göra idag. Jag måste titta in i mataffären, fixa glasståndet. Sen ska jag köra buss. Vi ses snart igen, syran! Hej då, syran! Oj! Wow! Fru Kanin har trillat över en av Kennets leksaker. Åh, stackars fossing. Jag får nog hoppa till jobbet. Nej! Du stannar här och vilar foten. Men jag har ju massor av jobb att göra. Jag kan ta hand om dina jobb. Vad ska jag göra först? Mataffären. Okej. Okay. Karin, du får ta hand om moster. Ja, mamma. Nu har mamma Kanin anlänt till mataffären. Åh, gudskelov att du kom, fru Kanin. Fru Kanin är sjuk. Jag tar över hennes jobb idag. Så du är inte fru Kanin? Nej, jag är hennes syster, mamma Kanin. Är det här man sitter? Ja. Har du arbetat i en kassa förut? Nej. Vad kostar den här? Jag vet inte. Jag har en kupong! Tar ni emot presentkort? Kan jag betala med mitt kort? Lena Lam har klätt sig i sjuksysteruniform. Du kan vara lugn. Jag är bara en låtsas syster. Sträck ut tungan och säg... Hemma hos Karin Kanin? Vem talar jag med? Det är mamma Kanin. Är allting som det ska? Ja. Bra, för det här jobbet kommer ta mig hela dagen. Ja, men hur blir det med fru Kanins andra jobb? Jag behöver nog få hjälp. Fru Kanins glasstrutstånd? Pappa, varför är du ute och köper glasstrutar? Åh, Greta. Jag var på väg till gymmet. Ja, då tänkte jag att det vore gott med en glasstrut. Fru Kanin är sjuk. Du måste sälja glassen åt henne idag. Åh, ja. Jag är ju en expert på just glass. Kan jag få en strut med körsbärsglass? Jordgubb, vanilj, choklad och banan. Det är pistage och jordgubbsglass. Jordgubb, ja. Den har visst smält. Vad säger som glassoppa i strut istället? Farfar Hunds bärgningsservice. Fru Kanin är sjuk. Kan du köra hennes buss idag? Självklart, Greta. Kliv ombord. Fru Fors bil har tydligen gått sönder. Farfar Hunds bärgningsservice. Kan du bärga mig, tack? Ja, jag kommer direkt. Ni vill be så mycket om ursäkt om detta på något sätt kommer att ställa till problem för er på resan. Att vara busschaufför är ganska svårt. Att sälja glass är ganska svårt. Att sitta i kassan i en affär är ganska svårt. Nu känner jag mig bättre. Får jag ställa mig upp nu? Nej, du måste ligga jättestilla. Men såklart, fortsätt att andas. Känner du dig bättre nu, fru Kanin? Det är inte lätt att sköta alla dina jobb. Det är inte lättare att ta hand om alla dina småknoddar. Du är väl tillbaks på jobbet imorgon, eller hur? Ja, och du stannar väl hemma, eller hur? Ja. Den största lerpölen i hela världen. Det är läggdags för Greta och Georg. Värst, vilket hemskt regn. Det innebär att det finns pölar att hoppa i imorgon. Åh, toppen! Det kan väl aldrig bli för mycket regn. Mm.
Nu är det morgon. Hurra! Stora pärlor! Åh, men god dag, fru Anka. Varför kommer du att hälsa på? Oj! Hela tomten är översvämmad av regn. Vår tomt har blivit en ö i ett hav! Lera pölar! Här kommer jag! Var kommer allt vatten ifrån? Hur ska vi kunna köpa mat? Pappa blir tvungen att simma till affären. Morfar och mormor kommer på besök med sin båt. Skepp och hoj! Underbart väder för en båttur. Ja. Vi tar båten till affären. Behöver ni någonting? Ja, tack. Kan ni köpa några tomater och spaghetti? Tomater och spaghetti. Papegojan Polly härmar precis allt hon hör. Polly får vara vår matlista. Vem är en duktig goja? Vem är en duktig goja? Får vi följa med, snälla? Hoppa ombord! Titta! Det där är Lena Lams hus! Vi ska åka till affären. Behöver ni någonting? Mamma! Behöver vi någonting från affären? Ja, vi behöver mat. Middag. Choklad, tack! Choklad! Hejsan, Hasse! Hejsan, Greta! Idag ska jag hjälpa min farfar. Vi räddar oss strandsatta! Skönt att vädret blev bättre. Behöver du någonting från affären? Ja, kanske en morgontidning. En skämttidning! Morgontidning! Skämttidning! Morfar, vad är det som sticker upp där i vattnet? Ah, en ubåt! Klart för strid, mannar! Köp och höj, sjöbusar! Det är onkel Kanin i sin nya ubåt. Underbar dag för en båtutflykt! Ett stilla hav, blå himmel och vilka historier jag har! Behöver du någonting i affären? Gärna ost, tack! Ost? Nu har morfar Gris kommit fram till mataffären. Men hej! Värst var det lugnt idag. Ni är mina första kunder. Det är nog översvämningen. Visst är det fånigt. Ett stilla litet regn och så ska alla stanna hemma. Vad får det lov att vara? Polly har en lista. Vem är en duktig goja? Vem är en duktig goja? Aj då. Polly har visst glömt bort listan. Som tur är minns jag vad alla ville ha för något. Ost! Åh, tack Greta! Du är en stjärna! En morgon och en skämttidning! Tack Greta! Vilken tur att Greta skulle bort till affären. Annars hade vi inte fått någon middag. Här har ni chokladen! Vi kan väl äta middag nu, mamma? Nu är Greta och Georg hemma igen. Det är dags att sova. Nu är det morgon. Oj! Vattnet är borta, men kvar finns en stor lerpöl. En stor lerpöl! Det måste vara den största lerpölen i hela världen någonsin!